Maggans myshörna. Varför med Maggan? Det här är min tidkalender. Och då är du nummer 5. Vidkalender. Det är snart jul, vet ni. Då hörde ni mina hörna typ. Och då är faktiskt temat färger. Färger. Färgglatt då alltså. Vad tycker ni om min nya outfit? Det har gått och blivit lite coolare. Som de här, vad de nu heter. Jag vet inte vad de heter. De heter något sådär coolt. Och då vet du egentligen inte vad coolt är. Men det ska vi ta reda på i lucka nummer 17. Då är det nära. I alla fall, idag har jag stickat och jag håller på att sticka en sak. Det är faktiskt rena ramen ärmen till mitt barnbarn Olle. Han ska få en fin liten trudda julklapp. Visst är han underbar? Han kommer se på kollektiden. Mormor lilla älskling. Och på tal om färgklapp. Det är ju temat idag. Den här är väldigt färgglad. Nu ska vi prata om färgglad då. Alltså. Och det jag hade tänkt är att jag ska visa er. Nu när jag har gått och blivit cool. Så hade jag lite tankar om. Då har ju blivit lite stylare. Lite styling här i studion. Style liksom. Liksom så här. Rapparen Magga. Maggan. Magga, jag gillar inte det smycknandet. Men ja, och då har jag faktiskt gått och skaffat min stil. Den här är tung, det är tungt att vara coolt. Sånt här, det blir man väl glad av. Färgglatt, här är värsta tråkigt. Och så sen kommer de här och är roliga. Det är ju saker som gör en glad. Men... många av dem färgar faktiskt håret. Och det hade jag tänkt att göra nu när jag är cool. Men det är inte det jag ska säga. Många färgade håret så. Och då tror ju de att de är så coola. Blått och rosa och grönt. Och vad de färgade håret. Det vet väl inte jag. Men det är så de färgar. Och då tycker jag det är konstigt att man inte färgar någon annan kroppsdel. Man kanske vill färga näsan. Den kanske vill bli grön. Det vet väl inte jag heller. Kanske den vill bli grön. Kanske vill den bli blå. Tungan vill ju också bli någon färg. Den kanske vill bli marinblå. Det vet väl inte jag. Men då är ju temat färgglatt. Av färger blir man väldigt glad. Och det är ju så att idag har vi faktiskt en färgglad gäst med oss. Eller, egentligen hittar jag ingen annan. Så jag vill ta den som sjunger falskat. Men hon ska faktiskt sjunga en låt här. Jag vet inte vad den hette. Men den hette något sånt där. Som balaiku eller något sånt där. Sontigt ni vet. Något sånt där som inte är coolt. Men hon är på väg här. Där är hon. Hon heter faktiskt Isabelle. Och det är hon som är Miss Rocktor. Miss Rocktor. Man ska ju gärna heta Maggans julkalender. Det är det som är inne nu, eller hur? Hej allihopa. Det är jag, Isabelle. Jag tänkte sjunga So I Like You med Adele, men jag kan inte den. nej, det kan jag faktiskt inte. Men jag tänkte sjunga lite av refrängen som jag tror jag kan. Ja, men jag är inte så bra på engelska och då tänkte jag sjunga den. So I like you, ooh. Don't forget my hamstring. I remember you say sometimes you love the way and sometimes in hurting say.
Nej, men jag kan inte sjunga för det första. Och jag kan inte texten. Alltså, återgå till Maggan. Maggan! Hon är på toa. Jag har en toa i rummet. Eller i Maggans rum. Kommer du eller? Hon är på väg. Måste faktiskt göra en korv till. Ja, ja. Så har vi tillbaka allihopa. Maggan, hon är tillbaks. Den där coola typen. Så får du sikta min gött som sjöng så falskt. Så, hon sjöng faktiskt falskt. Så kunde du göra det mycket bättre själv om jag hade tänkt så. Liksom. Och så vidare. Ni kanske inte vill dra av min coola röst. Jag kanske kommer sjunga i någon lucka. Men nu tänkte jag att vi skulle öppna lucka nummer 5. Det är snart jul. Min signatur. Här har vi lucka nummer 5. Någon av dem har låst. Tack Isabel för mimandet. Sådär. Då ska vi hitta lucka nummer 5 i den här verkliga fula kalendern. En tomte på. Jag vill ju denna ha min man, Helmer. Helmer tomte. Det där är en vanlig tomte. Det här är Helmer tomte. Nej, just det var 3 december. Nej, det har redan varit. I alla fall. Så ska vi hitta lucka nummer 5. Där är lucka nummer 5. Öppnar vi denna lucka nummer 5. Jag ska göra så att ni ser här. När jag öppnar. För jag har ju liksom. När det var 19. Nej, den är 5. Åh, en julgran. Åh, den var väl fin. Det var en god. Jag är ledsen att säga det här, men det var allt för lucka nummer 5. Isabel, kom hit. Maggans julkalender. Yeah. Ja, hon klarade det bra. I alla fall, det var allt för idag i alla fall. Hoppas ni har haft en rolig dag med mig, Maggan. Men nästa gång i morgon alltså, då blir det mycket bättre kalender. Och då är temat. Du. Det får du se då. Livrad. Hej då.